här blir en bra kväll här, vet du. Så att vi räknar med att bli, ja, en bit över 50 stycken i alla fall. Och vad vi eftersöker hit nu, det är att vi ska försöka få en bra mix med stabila och seriösa företag som ska kunna ha nytta av varandra när vi sitter här och jobbar i nätverk. Så det här ska bli en riktigt bra nätverksplats. Det är ett fantastiskt läge precis, ja, här i city och med tunnelbana och en fantastisk utsikt över Sveavägen. Här och då har varit enormt stora men väldigt roliga renoveringsarbeten. Och vi fick ju till ett fantastiskt resultat. Ja, det är så vackert. Så genomtänkt. Verkligen. Det är kul. Otroligt. Det har blivit bra. Här skulle man kunna arbeta, absolut. Men jag tycker det är fantastiskt trevligt. Jättefint och fräscht. Så idag har jag både suttit och jobbat här och haft möte. Så det kommer vi fortsätta med. Det här är ju fantastiskt. Helt glimrande, måste jag säga. Ljust och fräscht och härligt läge. Man kan gå till restauranger, man kan gå till diskotek om man vill roa sig. Och så är det fantastiska konferenslokaler. Till exempel när jag ska ha stora, jag behöver hålla föreläsningar med mera eller kurser, så kommer jag att hyra lokal här. Vi ska verka som att vi, även fast vi är små företag som sitter här, så tillsammans blir vi ett enda stort företag. Arbetskamrater, man kan få hjälp. Vi hörs, det gör vi. Ha det bra. Ja, detsamma. Hej.